Välkomna! Det här blir ett fullspäckat avsnitt med sex stycken alternativ till börsen. Så här, 2018, det blev ett skakigt börsår efter en hel del positiva börsår som tycktes aldrig ta slut, men ja, förr eller senare gjorde det ju det. Och då började alla ställa sig frågan okej, okay, vad finns det då för alternativ till börsen? Och det har ju varit lite brist på alternativ som gjort att folk bara fortsatt köpa aktier. Så därför kommer här en riktig genomkörare med sex stycken alternativ till börsen som du kan själv välja fritt hur mycket du vill anamma eller inte. Min utgångspunkt är att ja börsen är fortfarande en bra plats att spara på på lång sikt, men i det kortare perspektivet det kommer svänga mer och som vi vet riskspridning är ju alltid bra, så därför kan det vara ganska schysst och bara ha det här åtminstone i kunskapsbagaget. Att kunna plocka fram och framförallt se över sin portfölj och se om man inte kan plocka in lite alternativ till börsen. Vi gör så här, det här kommer ta lite tid så vi hoppar rakt in i det. Vi börjar med räntefonder. Och det är ju kanske det mest vanliga alternativet till börsen. Det är ju det man brukar prata om, räntor och aktier. Och hur man ska parera det där. Det jag tycker är viktigt att förstå när man ska investera i räntefonder, det är att alla räntefonder är inte varandra lika. För det första är det bra att skilja på långa och korta räntefonder. Och här har jag plockat ut genomsnittliga årsavkastningen för vardera kategori. Jag hämtat det här från Morningstar. Så alla korta räntefonder i Sverige under de här senaste 19-18 åren. Vad har varit den genomsnittliga avkastningen? Samma då för långa räntefonder, de gröna staplarna. Och det man lätt kan se här avläsa de senaste 18 åren, det är ju att den här genomsnittliga avkastningen är ju lite lätt fallande. Det här är ju ingen nyhet egentligen. Att räntan har ju varit fallande under den här tiden och det har givetvis gjort det svårare för räntefonder att tjäna pengar. Allra svårast har det ju varit här de senaste 3-4 åren. Där räntan inte varit noll utan till och med negativ. Vilket verkligen har ju fått avstamp på avkastningen. Så räntefonder först då. Vill man ha räntefonder, för det är ju att betrakta som en tryggare tillgång. Ger inte i genomsnitt lika god avkastning som börsen. Men är lite mer säkrare. Ska ha åtminstone lite mer stabil avkastning. Men. Det du behöver tänka på är ju vad är din reella avkastning? För inflationen äter ju upp värdet på dina tillgångar och vi har haft en inflation de senaste 3-4 åren. Men när räntefonder har stått still eller lite lätt backat, ja då har ju din avkastning varit än mer negativ. För inflationen har ju också ätit upp en del av värdet på dina pengar. Så att korta räntefonder, det är ju för den som vill ha absolut säkrast. Alltså lån på väldigt kort tid. Det ska inte hända allt för mycket och det ska inte överraska, varken på uppsidan eller nedsidan. Långa räntefonder är ju lite mer lämpade för den som kan tänka sig placera på lite längre tid. Där är det ju lån på längre tid än ett år, men haken är ju då att en del företag, stater eller vad nu fonden har lånat ut pengar kan ju ställa in betalningar och därmed kan det ske en större förändring på fonden. Det ges ut nya lån. Om ränteläget förändras, ja, då ges ju de ut på en högre eller lägre nivå. Så att räntefonder är generellt sett inte optimalt att äga när ränteläget är på väg uppåt, vilket det förr eller senare kommer väl att ske. Men det kan åtminstone vara en tryggare hamn att placera pengarna i över en kortare tid för att ja, någonstans parkera pengarna lite eller åtminstone få en liten Lätt förhoppningsvis positiv avkastning. Så ha med dig. Vad är din reella avkastning och ungefär hur lång tid vill du placera pengarna? Men räntefonder är ju definitivt ett alternativ. Ett annat alternativ till börsen är ju guld och det här har det börjat pratas mer om. Jag har testat att dra ut Stockholmsbörsen, den blåa linjen. när det start år 2000. Och sen har vi guldpriset, den guldiga linjen. Och sen den gröna är en portfölj som balanserar med 50-50 guld aktier. Och vi ser ju här att avkastningen blir ju betydligt mycket mer stabil. Det är därför man ofta pratar om guld för att de är ganska lågt korrelerande, guld och aktier. Så när börsen går bra, då går guld generellt sett. Lite sämre eller står still och när börsen går sämre så går guld oftast bra. Det här är ju en schablon. Det kommer inte vara så på dagen att när börsen går ner så går guld upp och vice versa. Men över tiden har det ändå varit ganska träffsäkert låg korrelation. Därför har man ju där kunnat nyttja att ha en balanserad portfölj med lite av båda för att få en stabilare utveckling. Ta inte liksom den här bilden för givet, för det beror lite på så här, när man startar grafen. Så kommer ju avkastningen att vara lite olika. Utan se det mer som den här lågt korrelerande tillgången. Inte att man nödvändigtvis har fått de här procenten efter den tiden. Även om man nu har fått det. Men guld fungerar bra som alltså lågt korrelerande, bra riskspridning. Negativ börsprodukt är ju ett alternativ också. Om du nu vill hitta någonting annat än börsen så beror väl det på att du har en negativ syn på börsen. Du tror att aktierna inte kommer gå upp. Ett alternativ är ju då faktiskt att spekulera i nedgång, alltså stoppa in i kontot en negativ börsprodukt, någonting som stiger när börsen faller. Det viktiga att förstå med de här produkterna Dels är det ju ofta hävstänger inbakat. Ju mer hävstång, alltså ju mer lånade pengar, ju mer avkastning får du om det går i rätt riktning. Men motsatsen gäller ju givetvis, ju större förlust får du när det går i fel riktning. Så ska man investera i sådana här negativa börsprodukter, ha en tydlig strategi. Här är min entry, min exit. Nu investerar jag och jag kommer att kliva av när det här uppfylls. Så är du på förhand ganska beredd på vad som kommer att ske och du vet vilken risk du tar. Ett exempel, ett av många, men här har vi Stockholmsbörsen, gröna linjen och sedan den orangea. är det bara Klassiskt glidande medelvärde, alltså en utsmetning. Och Det har tagit tolv månaders, så vid varje given punkt så är det medelvärdet av kursen 12 månader tillbaka. Och sen så glider det där med. Jag har gjort ett gäng andra videos om just glidande medelvärde om man vill fördjupa sig. Men den här exempelstrategin, då säger det egentligen när börsen är över sitt medelvärde, ja då är det positiv trend och när den är under sitt medelvärde, ja då är det negativ trend. Och det har varit ganska träffsäkert historiskt. Vi ser liksom att det gick ur där någonstans efter IT-bubblan. Det låg i negativ trend under ett gäng år och sen någonstans här 2003-2004. Då blev det ett kors. Då gick vi in i positiv trend, varade fram tills strax efter finanskrisen. Och sen var ju finanskrisen ett och ett halvt år. Här hade vi en positiv trend. Användaren har varit relativt träffsäker. Sen är ingenting, förmodligen någonsin, 100% träffsäkert. Utan det kommer ibland bli lite fel signaler. Men då har man åtminstone en strategi som man kan förlita sig på. Ta inte den här rakt av nu, utan anamma det och förfina det och anpassa det efter din risk och sparprofil. Men då har du i alla fall förståelsen för hur jag menar, alltså ha en tydlig strategi. Någonting som du redan på förhand vet när du ska kliva av positionen. Glidande medelvärde är ett exempel på det. Så att Negativ börsprodukt är ytterligare ett sätt man kan Hitta investeringar utanför börsen. Sen kan man ju faktiskt göra som så att man letar även utanför svenska börsen. För Sveriges ekonomi eller svenska börsen är ungefär 1 av den globala börsen. Som andra ord störst potential hittar du ju faktiskt utanför Sveriges gränser. Så att bara för att det går dåligt i Sverige behöver ju inte det nödvändigtvis betyda att det går dåligt överallt annat. Sen har vi en relativt sammansvetsad global ekonomi så att mycket påverkar varandra. Men det finns definitivt ställen där det går bra nu när det är lite skakigt hemma i Sverige. Så att kika utanför Sveriges börs är ju ytterligare ett sätt att diversifiera sig och jämna ut den här avkastningskurvan. Förhoppningsvis plocka på lite mer avkastning när det är svajigt här hemma. Haken med det här, eller inte haken, det kan ju också vara en fördel. Men tänk på att alla länder har ju, ja, alla länder har andra valutor än svenska kronor. Så att du kommer ju få en valutaväxling och valutaförändringen kommer att påverka din avkastning. Ibland för det bättre och ibland för det sämre. Man behöver ha det i beaktande. För när du köper en utländsk tillgång, ja då växlar du dessutom dina kronor till det landets valuta och sen köper tillgången. Så hur den valutan påverkar mot svenska kronan kommer få utfall på din totala avkastning. Så ha det i bakhuvudet. Men störst potential i den globala börsen hittar du faktiskt utanför svenska börsen. Och de två sista som också kan vara bra att känna till. Hedgefonder. Haken med liksom hedgefonder är att det är, så här, det är knappt att jag ens kan använda ordet hedgefonder som samlingskategori. För den här typen av tillgångar är så spridd. Så att det går liksom inte att säga att det här är en hedgefond. Så här funkar den. Utan det finns ett gäng hedgefonder man kan investera i. Men de är verkligen olika varandra. Ja. En tanke med det, en grundtanke, är ju ofta att man vill ha den här så kallade absoluta avkastningen. Alltså att det ska stiga lite lätt oavsett, oavsett börsklimat. Så att grunden någonstans med hedgefonder är att man vill försöka skapa en liten lätt positiv avkastning. Sen som sagt, det är långt ifrån alla hedgefonder idag som har det målet, men det är ju att liksom eftertrakta om du nu tror negativt om börsen. Då vill du få en liten lätt positiv avkastning någon annanstans. Då kan ju en hedgefond som har just målsättningen absolut avkastning vara att föredra. Men du behöver hålla koll på avgifterna för de här är generellt sett eller de är dyrare i genomsnitt än vanliga aktiefonder och de har lite andra typer av avgiftsstrukturer. Så var väl påläst innan du investerar, både vad gäller vad det kostar dig, men också vad är det du får? Vad är det den här fonden innehåller för tillgångar? Är det guld, är det fastigheter eller är det utländska börser eller onoterade tillgångar? Vad är det de har och hur matchar det ihop med din övriga portfölj? Så vi tänker liksom pusselbitar som du lägger för att bygga din totala portfölj. Och sen sist, men absolut inte minst sparkontot. Den här eviga parkeringsplatsen som man kan stoppa undan sina pengar. Svenskar har totalt nästan 2000 miljarder kronor på konton. Nu är det inte det nödvändigtvis sparkonton, utan det kan vara lönekonton också. Men väldigt mycket kapital ligger på konton. Väldigt mycket av de där nästan 2000 miljarderna har ingen ränta på sig. Så det här behöver du tänka på. Vad är räntan du får? Och även vad är den reella räntan du faktiskt får? Har vi en inflation på omkring 2 och räntan på kontot inte är 2 ja då går du i reella termer back. Men det kan ju vara värt det. Om börsen faller 10 men ditt sparkonto faller med 1% i reella termer. Ja, då är ju det bättre än minus 10%. Haken är att nu pratar jag i te teoretiska termer, här, för vi vet ju aldrig om börsen faller eller stiger. Vi tror ju att den ska stiga på lång sikt, det är därför vi investerar där. Men att parkera pengarna en kortare tid kan ju vara värt och det kan ju vara värt den reella negativa avkastningen. Om du har en så pass negativ tilltro på börsen just här och nu. Men tänk då på att du ska ha en insättningsgaranti så du vet att dina pengar är trygga. Så att de inte kommer att försvinna, utan det är verkligen parkeringsplats. Men det här är det ju ingenting du vill parkera pengarna på lång sikt. Utan det är kortare sikt, för som sagt i reella termer går du ju back. Så det kan ju vara bra att kanske ha som balans i portföljen. Om du inte vill ha allt i aktier, kanske en del av det, buffert framför allt, ska ligga på ett konto där du får en liten lätt ränta och du vet att pengarna är trygga. Det var sex stycken alternativ till börsen. Eh, hoppas det har gett dig lite mer kött på benen för att tänka lite bredare i din egna portfölj så att vi inte bara stirrar blint på börsen. För det finns faktiskt alternativ därute och det här är långt ifrån alla alternativ. Utan det finns säkerligen fler. Och dela gärna med er av tips och tricks i kommentarsfältet. Så blir vi tillsammans lite bättre investerare. Säg tack för mig och varsågod. Här får du en utförlig guide. Sex alternativ till börsen.